trampa inte på gräset. Det var ju Peps Persson och han hade ju en låt som handlade om att man inte ska trampa på gräset. Detta är ju alltså en kopia. I den originalversionen, som jag inte vet var den finns idag, så var det ju hampa som var inlagt här. Cannabis. Och det är ju det som är gräset. Ja, den tror jag gjordes till något val i Sverige. Och det är väl de olika partierna här va, som... Ja. Jag började 65. När jag fick datorn så slutade jag väva. 1980 hade jag den sista utställningen med textil. Den första fick jag tag i genom en ung man som hade varit i USA och köpt en sån här Apple II-dator. Och han ville ha en av mina vävnader så att vi bytade. Så det var den första. Det var lätt för mig att liksom förstå den här datorn för att där var ju pixlar. Och jag var ju van vid rutpapper och en ruta är en pixel så att det var liksom... Det gick lätt att föra över bildidéer och så till den här datorn. Det är en bild som gjordes till TCO. Därför att på 80-talet började ju alla kontor och så och övergå till datorer. Ingen satt vid skrivmaskinen mer och så utan alla skulle ha en dator. Och då ville TCO ge ut ett pris till det företaget som gick över till datorer på ett mänskligt sätt. Och då är det människan och datorn och hjärncellen som vi behöver också. Det var väldigt knepigt i början. Det fanns inga program och det fanns inga printrar eller plottrar. Så att en bild att plotta ut tog väl ungefär 20 timmar. Där är ett porträtt där med Victoria Benedictsson. Och det är ju bara gjort i 2 färger. Det är rött och svart. Här arbetade jag ju direkt med datorn. Och det kunde man ju få in på olika sätt. Om man skulle liksom göra något sånt här, vad som världsdelarna, så fick man ju ta varje pixel för sig och så plotta dit det. Det var ju så, en pixel är ju antingen tänd eller släckt. Så man fick ju tända de pixlar man ville använda. Och där har jag väl tagit in ansikte med en videokamera, tror jag det var. Men det var ju väldigt, alltså, det är ju inte som idag att det blir en riktig bild av det. Sen fick man ju liksom hålla på och manipulera med det. Ja, det är ju en story för sig. Riksdagen skulle ju renoveras och byggas till, var väl också. Då var det en reklamkvinna som ringde och frågade, för man hade sett någonstans att kan ni göra något sånt här på Digitalteatern? Ja, det kanske vi kan. Så jag gjorde bilderna och Sture gjorde liksom att de förflyttade sig. Du berättade om Digitalteatern. Ja. Vad var det för någonting? Det var en teater utan skådespelare, kan man säga. Vi fick ju bidrag från Styrelsen för teknisk utveckling, som det hette på den tiden, och SE-banken. Det var ju därför det gick att göra överhuvudtaget, så man kunde sitta där några år och liksom komma underfund med det här. Och vilka var ni som ingick i Digitalteatern? Ja, det var min man Sture Johannesson och jag. Alltså man förstod ju att det var någonting intressant man gjorde.
Men det var ju inte så accepterat då, va, att hålla på med datorer. Det var ju bara krig och elände som höll på med det. Men det är kul att se och hur alla liksom kommer in på teknik på olika sätt. Mycket intressant utställning.